Ja, så här ser den. Ja, nu är den på. Ja. Jag tror min tänk är vacker och sånt. Va? GaS ska då stunta rätt över cykeln. Det här var inte fram. Oj. Det är GaS-bra. Jag med bara. Gigi. Ja, då var det från alltså. Bra Linus! G. Ska jag stoppa eller? Ja. GaS i huvudet. Vart ska vi?